filmen. Du får titta i kameran. Så, hej. Och så, Panna. Nej, lite kraftigt huvud. Ja, jättekraftigt huvud. Och så har man inte rätt i öronen heller. Nej. Ja. Man har det, man springer ibland så ser man på vissa bilder. Och så söpar de när de hänger ner fortfarande. Med benstången då? Bra benstången, ja. Verkligen. Och kort och fin i ryggen. Då kan du få gå ner och tacka sig. Hej. Hej. Jag kan få hoppa och droppa.